Jonsson skrev sina initialer och vi tyckte det verkade vara en rolig grej, så vi kom inte in på det som något, så vi såg snygga målningar och ville bli liksom graffitikonstnärer. Vi var ju båda jävligt rastlösa och ville göra grejer. Och å ena sidan liksom grymt så här självsäkra och å andra sidan liksom halsargade själar liksom som såklart ville att alla man träffade skulle säga: fan, jag såg att du hade varit där. Ja, jo, det är inte bara där jag varit. Jag var ju inte orolig egentligen för att få jagen, utan jag var ju mer nojig för att jag skulle hinna klart med min pis. Jag kände mig inte som någon speciell, ingen konstnär direkt, utan jag ville ju bara bomba och köra så mycket som möjligt. Jag är så otroligt glad inne i hjärtat att jag verkligen fick se det där. Du kunde se vad som helst på den tiden. Det betyder så otroligt mycket för att man kan känna att man liksom, man var ändå med då liksom. Inte på den högsta nivån på den tiden, men det var ändå liksom, man var med, man bombade vagnar, man drog tågmålningar och liksom, shit vad det har betytt mycket alltså. Jag fastnade för det från första gången alltså, så här, lukterna, känslan, jag älskar den här korrugerade plåten och det ljudet när man sprayar på det. Jag fastnade för pendel på en gång, så det har aldrig kommit någonting annat.